Ik vind het erg dat zo'n feit dat Blauwe Wie had, hij was nog wel allemaal naar Framvorsle. Een huwelijk, ja. Nee, maar als zo. Dat kan blijven of dan laat hij dat Blauwe zo'n kwijl wilde. Hij had een kans gegeven dat hij was zo onkert. Hij werd Jordan naar Grasantje, zo'n blauwe zo populair en zo'n openbaar verschwinden uit bewustheid en veld. Man blijft weer spelen daar om en om en dit is klost dat. Man blijft er sinds de zwerker uit de zoist. Man kan goed spelen als je zelf. Man kan het eerbeest met Jerry hier. Man kan goed kennen als je zo'n. Als je de horrorslie aan het lassen. Het is zo. Men zo is dat je altijd het roe aan een echte Jerry Nutsch ting. Het probleem is dat je het spel Nutsch ting. Zo zie je van spel nu de gamla, spel nu de gamla. Man slipper is ordelijk hoe je het. Zelfs man rijder ofte. Men jeg har jo utrolig det seneste jarene, eller ikke meierle mine, bare livet av tonelage. Og jeg har faktisk planer om at for å få meg et borgerlig arbeid, kanskje køre sinter tempo og lydsinter nyer nå enn for en måte i hestet. Så jeg får meg et borgerlig arbeid. Så hvis det er noen som kan bjøre meg et arbeid, jeg er egentlig avlydende du har, så er jeg kjønt å takke av. Rokner vi, hvis det er godt arbeid, godt tilbud. Det är nu nämnt att lösen det är livet som tonläggare kan för att man kan få bort ur det. Hur ser livet som tonläggare handan så like chat efter för paddeln backstage och här som man ser man vi drunch någon och upplever det mest. Hur ser det livet? Ja, det är bra att se jag när det man måste säga. Så Ingrid och hon tar jag till öliga vet för jag minst en av när vi fått klaxfigur då. Av vi har ju en liten en gammal. Det hade Tower Iron PA tojen. Han hemma sitt egna PA anlägg. Alltså stor PA till stor i anläggningen, ja. Alltså kämpehatt eller mixerpultar och kort och sånt. Det är 80 orkestern själva du tog in. Det var inte som nu i Hjalmar där jag tog ni hade ting man kunde leja. Så man har ju sina äckna. Första orkestern har ju sitt äckna. Och i minst ena från en klacksvikt hade vi en bil vid Grejon och en bil vid Brennwin. Alltså en vörvåg med Grejon och en vörvåg. I min vörvåg, vi snackar 20 ölkassar och sånt. Och så har man en 10-12 följt viss här, ja. Och så bor man omkring Vattlerheim, inte så omkring, men för exempel Klaxvik, Vattlerheim här. Vi blir bläggare ut, august kan man bli bläggare ut där i Vattlerheim mitt om natten, men det blir vi alltså mitt om vetrum i Klaxvik. Och det säger sig, så det checkas inte om man har ju sånt skojfullt av konfält. Vi, och ofta när man var spalt i forskjelliga städer så var drängerna alltså inte surer och kom i ett rock om och skulle bänka och om, och faktiskt bänka och om här istället kvars. Sälja minst gärna för serva, jag tänkte allvarliga bänk, där knuste jag den bilen och koppade jag runt och öppnade bilen. Men ja, vi var ju en jojn. Och där har jag hört vid den riktiga vådamon, vågällor nu i bilen. Och jag har minnas det sista än. Där ser man där i banken och så. Innanför dischen, det är inte skräck. Det är kanske inte så att det går fyrt nu då? Nej, och det är det mer stintelsliga att det går fyrt. Det är det man ger sig ett jobb, ett eller annat sted. Och så får man till hus och avklimatiserar en halv en timme vid hus, röjtjen sig rätt, ett eller också annat. Alltså, personal, doktor. Och så lägger man sig att sova. Alltså, det är största det. Det är öjliga. Det går inte jag med. Jag vet inte hur det är att höra. Det blir annorlunda att göra det, kan man säga. Lunch då efter att snälla dövna om vi ätlade damen under ölkassen och korset innan? Nej, det är inte. Men jag minns där vi en smil. Ja, ja. Lunch det chatte du in. Ja. Men Terje Rasmussen, tack för att du kom här ikväll och tack för pratet. Vi glädjer oss att höra att du spelar live om alla det. Själv tack. Tack.